Jenny Wilson dyker upp här i Reykjavik på Airwaves-festivalen och spelar två konserter, en här i en liten klädbutik idag och en större igår på, en av, på den största scenen. Gjorde faktiskt en till idag. Ja. Oj, tre stycken. Ja, faktiskt. På ett ställe som heter Nordic House, med som ett kulturhus. Ja, så tre spelningar har jag gjort. Och idag har vi alltså för första gången fått höra det första, i alla fall embryot, till en ny sång. Det första sedan liksom din hyllade debutskiva Love and Youth. Det känns jäkligt kul att spela nytt material. Därför att, ja, men som du säger, det är ju ett tag sedan som Love and Youth kom. Och jag tror att man får en särskild nerv när man ska spela någonting som är nytt. Och det är jäkligt intressant att se hur folk verkar reagera. Och ja, men man kan själv känna jäkligt mycket känslor för att det är så nytt. Det kan jag i och för sig göra med de gamla låtarna också. Men det är något visst, det pirrar till lite. Det här är en sång som Fading Like a Rainbow är titeln, kanske bara en arbetstitel. Ja, Like a Fading Rainbow tror jag den ska heta. Ja, precis. Jag kanske inte ska prata så mycket om den egentligen, för att den är ju inte klar än egentligen. Nej, du sa det att, liksom, att man fick en uppfattning av den så då, idag, men kanske att det blir ett annat sorts liksom, bas och trummor är mycket mer markanta eller mer groove. Så nu var det lite naken version där man liksom, det blir mycket så tystnader mellan någon stötvis sång och sen så liksom lite pauser som egentligen kanske ska fyllas ut oss av lite av varje. Berätta, vad har hänt? Vad har du liksom tänkt efter du gjorde den här skivan och den har du turnerat både i Sverige och runt, du har varit i Australien, England, liksom runt om och spelat den. Hur har du liksom, har du hunnit fundera på var du ska hän? Jo, men det har jag verkligen hunnit fundera på, för att jag har varit mammaledig och då så funderade jag jävligt mycket, kan jag säga. För det var det enda jag gjorde. Hann du det? Jag hann fundera, men jag hann inte göra någonting. Och jag hann knappt för några liksom skisser eller anteckningar eller så heller. Utan, men det är liksom jag började definiera någonting. Det kanske jag till och med gjorde innan jag blev mamma, innan jag födde barnet faktiskt. Att jag började så definiera en känsla som jag känner att jag liksom manar mig att sugas in i. För det är jätteviktigt för mig att skapa det här, den här världen, ett universum som är mitt, där jag har tillträde och där jag bestämmer hur det ska se ut och vilka som befolkas där. Det känns som, gjorde du det förra gången också när du gjorde Love and Youth? Jag gjorde det på något sätt, fast det var lite, alltså, det kom lite efterhand, det kom inte innan, det var när jag var någonstans mitt i processen och började känna att det verkade liksom barka åt att det skulle bli en lite utav en temaskiva med det här kärlek, ungdoms, eller speciellt ungdomstemat med skol, mycket skoltema och så. Och då kände jag att jag liksom verkligen sökte mig in i gamla skolkataloger och gamla dagböcker från den tiden och sådär. Men nu så tror jag att det är kanske liksom, det är på ett nästan mycket mer hardcore-aktigt plan den här gången som jag liksom har försatt mig. Men det är nog för att jag är, det är kanske lite tjatigt helt enkelt upp att jag har barn. Men jag känner mig ganska trött, så här småbarnsförälder trött. Och jävligt där, när man är hemma så är det inte direkt så att man kan få gå och tänka sina egna tankar, utan då är det mycket annat. Eller ja, hela tiden. Så att därför tror jag att jag verkligen, jag måste bygga upp min värld jättemycket nu för att komma in i det här. Och liksom jag får, ja, det är jävligt bra push för mig alltså. Alltså att bli mamma eller förälder är ju ett stort intryck. På vilket sätt kan det ha gett liksom, hur kan den här världen se ut, tror du? Ja, men allt förändras på något vis, tycker jag. Nu har jag har ju två barn, så att, jag har ju varit mamma i över 6 år nu. Men allt förändras, tycker jag. Och det är det som är vitsen med det hela. För att
det är det man vill här i livet. Man vill väl förändras. Och det vill jag musikaliskt och kreativt också, känner jag. Det är jätteviktigt för mig att söka nya mål, söka nya medel, söka nya ord. Faktiskt, nya rytmer. Finns det något speciellt som du har influerats av under? Nästan inte lyssna på någon musik faktiskt, det är jävligt synd. Men däremot så har jag känt att jag liksom... jag känner en dragning åt... Sådär, alltså om jag hör till exempel en låt på radio, så det som jag oftast tycker är bra, det är ofta något R&B-igt eller någonting åt det hållet. Och det känner jag. Jag gillar mycket det här, mycket körer och liksom harmonier och att det är mycket röst och så. Och så det, jag kan inte liksom säga någon specifik artist egentligen, utan mer att jag känner mig sugen på att luta mig lite åt det hållet. Det är inget annat liksom, typ att man kan få intryck av så mycket mer böcker eller film och... Det är nog en liksom salig blandning egentligen av olika saker. Jag tycker bara det är lite svårt att sätta ord på det, för att det kan bli så himla flummigt när man börjar snacka om färger och sånt, för att det är lite så som det är i min skalle just, att det är så här, det är nästan som en mörk akvarell, och sen så liksom hör jag lite musik i det. Det är lite flum. Det blir lite flummigt, men och flummigt får det gärna vara här, men kanske inte i en intervju, att det är så jättespännande, jag vet inte. Hur gör du när du jobbar, Jenny? Hur går du tillväga? Då sitter jag i min lilla studio, och det är nästan som någon slags slump vad som händer på något vis. Jag har jättemånga så här färdiga idéer i skallen, och jag kanske kan börja på en, men då händer ofta att jag liksom vänder på det så att det blir något helt annat. Att det blir en helt ny låt. Jag vet inte, jag är ganska kaotisk på något sätt när jag jobbar, även om jag är väldigt strukturerad på ett annat sätt. Jag jobbar liksom 9-5, väldigt sådär. Samtidigt får jag ett intryck av att, liksom, att det inte är direkt slumpen som hamnar på den färdiga skivan, utan känns det väldigt sådär, jo, det är det. Tänkt och... Jo, det är det nog. Alltså jag är ingen sån här, jag kan inte improvisera på det sättet, alltså i slutändan att det bara skulle vara att jag har stått och sjungit en lång tagning, för att det är inte jag kapabel till, utan det är ju liksom, den första utkasten kan vara total slump, att det bara blev, oj, vad fick jag det här ifrån? Men sen så blev jag förtjust i det, och då jobbar jag ju vidare på det, och då handlar det inte om slump längre, utan då är det nästan matematik snarare.